Han är så stor. Hej, gubben. Wow. Så jag har verkligen drömt om att se jävla panter. Lagom stor, eller hur? Känner mig inte jättestor. Nej. Elefanten är mycket, mycket större än vad jag kunde tänka mig. Herregud. Alltså, han är så fin. Visst är han. Han är från Mosambik. De har för mycket elefanter där. Är det sant? Ja, så där blir de skjutna tyvärr. Nej, jag förstår. Så de får komma hit. Så här är deras fristad. Där de kan vara. Okay. Leva fritt och njuta. Åh, så fin hur han var. Det var en fantastisk upplevelse att känna på den, hur mjuk den var, hur stor den var. Ah, så vacker. Tack för det. Att två elefantspott i ansiktet är en upplevelse. Tack, Rambo. Han hade så bra bordskick. Det var inte en jättenormal situation liksom, att hänga med en tjej och mata Rambo. Då. Gud, vad hungrig du var. Ja. Rambo-gubben. Har jag hans spott på mitt ansikte nu, eller? Lite. Lite. Jag tyckte att Paula reagerade bra trots att hon fick spott i ansiktet som kanske inte är så fräscht. Men hon skrattade åt det och tog det lättsamt. Oj, här är en snorpåpa. Det säger väl att Paula inte är rädd för lite skit under naglarna och det tycker jag är positivt.